Dels ett projekt för att göra Göteborgs stadsmuseum mer tillgängligt för alla med alla typer av funktionsvariationer. Men det är också ett tillvägagångssätt för att arbeta med kultur och tillgänglighet för en hållbar stadsutveckling som också vi gärna ser att man kan få det att funka i andra sammanhang också. Till exempel när man utvecklar ett område som hela centralområdet eller när man planerar nya typer av sociala aktiviteter i Frihamnen och så vidare. Att man låter den här Funktech-pilotgruppen som vi har testa de här miljöerna och med hjälp av sin erfarenhet av olika funktionshinder kunna komma med värdefull kunskap om hur de här bör designas.